Stockholms tunnelbana har kallats för världens längsta konstutställning. De drygt 100 stationerna har massor av konstverk och många av dem är av hög klass. Det där kanske vi inte tar oss tid att tänka på så mycket när vi är ute och reser och har bråttom. Men nu har ni chansen och känner er välkomna till ett av våra program om konsten i tunnelbanan. Den här gången ska vi titta in på station Rådmansgatan där August Strindberg inte oväntat dominerar bilderna. Han bodde ett par hundra meter bort och hans museum ligger nära. Vid entrén till Rådmansgatans tunnelbanestation finns den här ritningen av en ganska närliggande byggnad, spårvagnshallarna på Birger Jarlsgatan. Här står det att Moderna Museet har flytt. Ja, det är väl någon som har skämtat och suddat lite i orden. Hur som helst så fanns Moderna Museet i spårvagnshallarna under ett par år. Den här ritningen är från 1905. Jag vet inte om tunnelbaneresenärerna uppfattar just detta som konst. Men konst är definitivt det här. Det handlar om vår litteräre gigant August Strindberg, eller August som man sa på den tiden. Att just han finns här, det beror nog på att han på sin ålders höst bodde i närheten, närmare bestämt i Blåtornet, som inte alls är blått förresten, men som fortfarande finns på Drottninggatan 85. Den som utformat de här mycket kvalificerade emaljbilderna är Sture Valentin Nilsson. Ja, så här kan man göra dekorativ konst, mycket snyggt gjort. Här ser vi utdrag ur brev och manuskript. Strindberg var ju en oerhört produktiv och mångsidig person. Inte bara författare utan också en mycket framgångsrik målare och dessutom en experimenterande fotograf. En universalbegåvning. Här finns också bilder på några av hans kvinnor. Hans förälskelser var intensiva men ibland kortvariga. Ja, här har vi då de fyra mest kända kvinnorna i Strindbergs liv. Uppe till vänster ser vi Sigrid von Essen. Och här har vi Harriet Bosse. Och här är Frida Ohn från Salzburg. Och här har vi Fanny Falkner som uppges ha varit Strindbergs sista stora kärlek. Sigrid von Essen gav Strindberg flera barn och Harriet Bosse fick stora roller i några av Strindbergs pjäser, någonting som upprörde en del inom teatervärlden. Strindberg skrev också på franska, som här. Han skrev ett av sina mest kända verk, Inferno, just på franska, och det fick översättas till svenska. Här har vi en fjäril och jag tror att det är Harriet Bosse i den oskarpa bilden. Här ser vi lite tunnelbanereklam för Strindbergsmuseet som ligger alldeles i närheten på Drottninggatan i Blåtornet. Strindberg klagar i de här texterna lite grann över hur jobbigt det var att ta sig upp för 6 trappor för att komma upp till lägenheten. Det fanns inte hiss på den tiden. Men han hade i alla fall centralvärme för han skriver att värmeledningarna sjuder. Grannarna i huset känner inte varandra, skriver han lite uppgivet. Ja, man kan ju apropå det undra hur mycket tid Strindberg själv hade att närmare odla sina bekantskaper, så upptagen som han var av sitt skrivande och annat. Och hur han hann med sina kvinnor. Men det kanske var just det som var problemet och en anledning till att de försvann. Men jag skulle önska någonting så vore det väl att vi kunde återuppväcka Strindberg i aktiv ålder och få se och höra och läsa hur han skulle debattera det som nu händer i Stockholm, i Sverige och i världen i övrigt. Det skulle nog vara ord och inga visor. Det skulle också vara intressant att få veta vad Strindberg skulle anse om Stig Valentin Nilssons konst där i Rådmansgatans tunnelbanestation. Jag tror faktiskt att Strindberg skulle säga förbålt bra.